Hej på er och välkomna till en ny video. Jag tänkte att för den här videon blir det lite liknande koncept som min förra video. Att jag helt enkelt typ filmar lite flera dagar som har med typ inredning och lägenheten och så att göra. För att nu har vi lite roliga saker på G. Jag hämtade typ ett paket. Som ni såg i förra videon så beställde jag såna här typ table books på Adlibris. Och nu har de kommit så jag ska öppna dem tillsammans med er. Sen, något roligt som ni ser där bak. Våran sänggavel har ju kommit nu. Vilket är så roligt så att nu kan ju vi börja småfixa lite i sovrummet. Men vi väntar fortfarande på TV-bänken ska komma in. Jag har inte kollat på Ikeas hemsida på någon vecka eller två nu. Så att jag ska kika och se om det har kommit in. För i så fall kanske vi hämtar den i den här videon. Någon dag. Men det får vi se. Men ni kan få se sänggaveln. Här har vi den. Och det är så sjukt för att alltså jag beställde den här på nätet. Och ser ni? Alltså det är exakt samma färg som soffan. Så sjukt. Den här är från Mio. Alltså så fin. Och jag var lite så här skraj över att det här med sammeten. Men alltså jag tycker att den är väldigt naturlig sammet. Det är liksom inte för mycket. Det är bara ser mjukt ut helt enkelt. Så den har vi. Jättekul. Så imorgon kommer Karls familj hit. För att hon vill kolla på lägenheten. Bland annat hans syster. Och då tänkte vi att vi ska fråga ifall det går bra att de sätter upp det åt oss. För att vi kan ju inte vårda och sånt. Men här har vi den här, alltså det väger 8,6 kilo och det är 2 böcker. Alltså fattar ni hur tunga de är? Då ska vi se då. Jag är så taggad. Och jag tänker också i den här videon att vi ska börja placera ut lite grejer och dekorera. Okej. Första. Prada! Alltså jag älskar att de är liksom så här så himla tjocka, om man ska säga. Riktigt så här bastanta. Vänta. Nu fattar jag ingenting. Det är 3 stycken här. Ja just det, jag beställde ju 3 böcker. Just det. Det hade jag glömt. Här. Ser ni på den här? Det är rosa, det är rött, det är orange. Så snyggt. Och sen den här. Palm Beach. Så det är rosa, det är rött och det är typ den här turkosgröna. Alltså ser ni på detta? Ja fast nu ska du inte äta på det där. Här är en kartong. Nu ska vi öppna dem här. Och jag tänker ju att de rosa ska jag nog ha under den nedre delen av soffbordet. Tänkte jag. Och Prada-boken tänkte jag typ ställa i ett fönster eller något. Och så, det är bra att hicka. Så ställer man typ en vas på och ljus. Bredvid. Så fin. Här. Nu är det ju lite saker här på bordet. Men pretty. Ja, de är riktigt snygga. Sen ställde jag bara den här så länge. Men det ska ju ställas ut saker. Placerat ut lite dekoration och sånt. Och so far, alltså det har blivit så fint. Och Karls föräldrar och syster var precis här. Oj, jag håller på att rätta till här med blommorna. De var precis här för att Karls syster ville kolla på lägenheten. För hon hade inte sett den. Och sen samtidigt då så fick vi hjälp att sätta upp sänggaveln. Men då fick jag ett par blommor.
Och det var bra, för att de jag hade var ju vissna. Ser ni hur fint det här matchar då? Jättefina. Åh, oh, alltså ljuset. Ja, oh, nej. So far är jag jättenöjd över hur det har blivit. Och sen så ska det ju upp några posters här. I något fräckt motiv. Det börjar bli jättefint här inne. Och jag längtar till att TV-bänken kommer in på IKEA. Som vi väntar på. Den är verkligen slut i hela landet. Och jag är inne där typ varje dag och kollar. Men nothing so far. Men ja, den som väntar på något gott väntar aldrig för länge. Men nu ska ni få se sänggaven. Och det är ju den här. Så fin. Jag är verkligen jättenöjd över den. Nu är det lite mörkt här för att den gamla sänggaven står där framför fönstret. Men jag var lite så här tveksam för att jag kollade på den här. Den är från Mio. Och sen så kollade jag på en från Jotex som var i typ ett... Alltså den är ju typ i naturvit beige. Men själva materialet är ju mer som våran förra. Alltså lite så här ni ser. Och den var rätt plain och sen så var den här med liksom alltså kantig så. Men jag var, alltså jag pendlade mellan den och den här då. Och sen till slut valde jag den här. Och jag tycker att det blev ett sånt bra val. För att möbler brukar ju vara väldigt så här kantiga. Typ jag tänker mig typ byrån och sådär. Och då tycker jag att det blir väldigt bra när man får in något sånt här. Som är liksom mjukare. Och även själva materialet på sänggaven. Så jag tycker att det blev jättefint. Och sen så kommer det bli så bra med sängborden här sen. Och lamporna som jag köpt som ska vara på sängborden. För att det är såna typ bubble lamp. Att själva foten är i så här keramik och så är det lite bubblor. Jag kan visa er så här för att jag har dem där. Så jag tror att det kommer bli väldigt bra. Liksom att man får in det mjuka i sovrummet helt enkelt. För det är ett sovrum, ni förstår. Så att jag är verkligen jättenöjd över den här. Så fin. Och på tal om det liksom att få in lite runt. Det är därför jag är väldigt nöjd över att jag tog ett runt bord. För annars, alltså det blir så kantigt och så. Och också med liksom de här ljusen jag har. Som är alltså så här snurrade. Det ger också en lite så här mjukare touch. Förresten, jag har ju sagt till er att jag letar efter en... typ marmorbricka att ha mina tvålar och sånt på här vid diskbänken. Jag ska visa att jag hittade en. Och den hittade jag på Åhléns. Jag fick jättemånga tips från er så det var jättesnabbt. Men jag hittade den här då. Vit. Jag tänkte att det blev liksom så rörigt när alla de här bara stod direkt på den här fönsterbrädan. De här lamporna. Alltså jag beställde dem för väldigt länge sedan nu. Och ja, alltså tiden för att liksom att returnera har ju liksom gått över, man ska säga. Så att jag kan ju liksom inte returnera dem längre ifall de inte skulle passa. Så att jag har varit lite så här nojig och bara hoppas verkligen att det liksom är rätt färg som jag vill ha så att det passar till sänggaven. För jag var lite skraj att de här skulle vara lite för mörka i foten. Men det kommer bli jättebra nu när jag har fått upp sänggaven och så. Så jag ska visa er. De här är från Hallbergsbelysning.se. Och detta är deras Bubbles heter den. Och jag har tagit i small. Men färgen är i alla fall Grey Crackle heter den. Så ska vi se. Och det är den här. Ser ni? Att den är lite så här crackled och att det är bubbles. Och i den här fantastiska färgen. Och när sänggaven liksom bara stod här. Då tyckte jag att den såg rätt ljus ut. Men sen när vi väl fick upp den på väggen mot det vita. Så blev den typ lite mörkare. Så att de passar jättebra tillsammans nu. Så här har vi då den. Och så ska jag köpa en skärm. Så att den blir typ så här hög. Kanske så. Jag har så här funderat lite över så här. Okej, vilken typ av skärm vill jag ha? Vad för färg? För först var jag väldigt så här insnörd på att antingen ska jag ha liksom helt beige. Alltså beige fot, beige skärm. Eller att jag skulle ha vit skärm. Men vad jag kommer att tänka på nu. Eftersom att jag vill ju få in lite färgklickar här och var. Så kommer jag på att. Men varför tar jag inte en skärm med en färg? Alltså typ någon ljuslila eller ljusblå. Eller något sånt där. För att jag vill ju också få in färg i sovrummet. Men jag har inte riktigt vetat hur. Så jag tror att om jag tar en färg på skärmen så kommer det bli jättefint faktiskt. För också så här får jag ju in färg via liksom
sängkläderna. Nu har jag liksom ljus lila. Så jag tror att det kommer bli väldigt fint. För jag tycker, ja, nej, det kommer nog bli för mycket beige om jag har både beige skärm och beige fot. Bara mina reflektioner sådär. Men jag tror att det kommer bli jättebra. Och sen så letar jag fortfarande efter så här större vaser att ställa i fönstren. Och så ska jag placera ut lite mer ljus och så. Men so far, skitnöjd. Om ni såg videon där jag bytte ut alla handtag i lägenheten. Eller det blev ju inte alla handtag för att jag hade räknat fel. Så nu så ska jag fixa klart det. För det var ett handtag här som fattades. Och sen så var det 4 stycken på byrån som var de här runda, vad heter det, knopparna. Så nu har jag fått hem det av It's Design, jättesnällt. Så nu så ska jag fixa till det bara. No sleep, repeat, all I do is work hard. No sleep, repeat, give a little love to a hit song machine. Alltså så fint. Så där då hörni, nu tänkte jag faktiskt ta och avsluta den här videon. För att nu har jag ingenting mer på G. Vi väntar ju fortfarande på den här himla tv-bänken. Så vi får se när den kommer. Men vi har fan fått upp sänggaven och lite dekoration. Vad du skriker, Alfons! Så det känns jätteroligt. Men om ni tyckte om videon, ta jättegärna och tryck tummen upp och kommentera. För det hjälper mig och min kanal med jag kan aldrig uttala det, algoritmen. Som är väldigt konstig på YouTube. Och glöm även inte att prenumerera om ni inte har gjort det. För jag vet att många som kollar som inte prenumererar. Vilket är synd, för då missar ni många videos. Och sen kan ni även trycka på klockan så att ni får notiser också när det kommer en ny video. Men tusen tack för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!